är nummer 4 Solvik Lunar. Vi har 11 ston med 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet till V65 avslutningen. Snabb ute nummer 5 Barbie Look som tar ledningen, får direkt 7 Princess Wine på utsidan. 7 Princess Wine till ledningen följd av 5 Barbie Look, sedan på innerspår 2 Naimi. Först i andra spår hamnar 6 What a Feeling. Håller bakom sig andra utvändigt nummer 3 Delmerica. Ur den första svängen, de är på väg upp för att passera halvvarvet med nummer 7 Princess Wine i ledningen, 500 meter på 14,2. I tredje spår avancerar nummer 8 Diva Arvels. Just nu tredje utvändigt för 10 Hyacinth, fjärde utvändigt 11 Cherion Thomas, som nu blir femte utvändigt när nummer 8 Diva Arvels landar först i andra spår. Allra sist i andra spår 12 Jumble Ås. Fjärde invändigt för ett Flow Starter G, femte invändigt nummer 9 Love Letter. Ledande 7 Princess Wine går ut på den sista bortre, attack i tredje nu från 11 Cherion Thomas, får med sig 12 Jumble Ås i spåren. Varvet på 16,9 på ledande 7 Princess Wine som strax går in i slutsvängen. Har 8 Diva Arvels på utsidan i rygg på ledaren 5 Barbie Look. Fortsatt i tredje spår 11 Cherion Thomas som är framme som 3-4. Har bakom sig 12 Jumble Ås i spåren, men det är en bit fram till ledande Princess Wine som drar undan det framme. Klockan ringer för nummer 7 Princess Wine som har upploppet kvar. Där bakom följer 5 Barbie Look i rygg på ledaren. Men det är 7 Princess Wine som drar undan galopp 5 Barbie Look. Det är 7 Princess Wine som har utklassat konkurrenterna, har 100 meter till linjen och mycket luft till de övriga. Magnus Jakobsson igen, nu bakom 7 Princess Wine. Diskvalificerad nummer 5 Barbie Look. Resultat lopp 8, V65-6, dagens dubbel 2. Storsprintern, här segrade nummer 7 Princess Wine och Magnus Jakobsson. 2 blev 6 What a Feeling Björn Goop, 3 blev 12 Jumble Ås Peter Untersteiner, ordningsfullt 7, 6, 12. Segrande Princess Wine är uppfödd av Peter Martinsson i Helsingborg, ägd av Cool Stable KB Charlottenberg, tränad och körd av Magnus Jakobsson, som vi gratulerar till andra raka seger och hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln för prisutdelning tillsammans med ägarrepresentanterna för Princess Wine. Varsågoda. Som är 5 till antalet och heter Cool Stable på nedifrån Charlottenberg. Grattis! Tack så mycket! Nej, det är ju underbart. Det är ju helt otroligt. Det är en kanon. Ett kanonlopp och en jättefin inledning på påsken. Vad tyckte du var mest kanon med det här loppet? Nej, men hon är ju starts
snabb och det var ju vart en nedstruken i ett spår nu då, så det var ju positivt, men och Magnus sa ju och Jeanette innan att hon kändes väldigt laddad och då steg ju förhoppningarna naturligtvis, även om man aldrig kan vara säker. Den där känslan när hästen springer in på loppet och man ser att hon lämnar dem, det är till. Ja, det går inte att beskriva och vi förstod om allt såg rätt till nu så skulle lämna dem med det låga tempo som var då, så det var ju tacksamt för oss. Blir det hemresa idag eller även ni? Ja, det har vi inte tänkt så långt faktiskt, men det kanske blir så att vi stannar kvar, jag vet inte. Men... Nej, vi får nog resa hem till fru och barn i alla fall, annars blir de kanske inte så glada. Så kan man ju säga, så det är ju jättefina tävlingar på Färjestadstravet imorgon när Magnus Magnus Jakobsson stubbel idag. Ja, det blev det. Det var trevligt. Alla dagar det hände? Nej, det var bra det. Hade du en bra magkänsla på Princess Wine? Ja, det var ju vart det är som det skulle bli två år. Det var positivt och ja, det var ju rätt så snart i något bra sätt. Det var ju rätt så bra. Hur tacksam var att vi körde den lite långsamt första här? Ja, det är klart att det är intressant. Det brukar vara platt alls så att jag nu får köra till slutet. Hur mycket hade du när du kom in på klockan 10? Ja, nej, men det var en hel del av det. Det var helt tomt i morgon. Innan tänker man annat? Nej, hon försöker koncentrera sig på att köra. Vilken vinner du imorgon på Färjestad? Eller hemma på honom? Nej, jag vet inte. Jag har lite sådär, någon halvchansta grejer. Jag vet inte, jag ska vara med och ha det fint på en dag. Stort grattis, det är en fantastiskt fin dag på jobbet. Ja, tack så mycket. Magnus Jakobsson, gånger två här på dagens dubbel på Åby. Han vinner med Cool Stable KB från Charlottenbergs Princess Wine. Här kommer segerplering lopp 8 V656 dagens dubbel 2 storsprinten nummer 7 Princess Wine tränad och körd av Magnus Jakobsson.